henne. Då har vi djävulen. Voilà. Det var länge sedan jag tränade så mycket. Ja, nu kör vi. Spänn emot nu när du svingar. Upp! Bra! Hej alla underbara människor! Välkomna tillbaka till en helt ny video med mig där Jusse ska testa CrossFit! Alltså, jag har gjort det en gång i hela mitt liv och det var verkligen så här nybörjarpass, en hel grupp som körde. Denna gången är det bara jag och världens bästa, alltså hon är sjuk i huvudet på CrossFit, Emma Rosengren. Jag länkar hennes Instagram här nere någonstans, även i beskrivningen. Hon ska köra ett pass med mig. Jag är skitnervös för att jag har inte tränat på riktigt länge, så jag har ingen aning vad som väntar mig, men jag är supertaggad. Så vi ska dra tillsammans till CrossFit 360 här i Malmö och testa CrossFit med Emma. Så no time to waste, nu åker vi. Där framme, nu ska jag värma upp. Där! Där har vi henne! Där har vi djävulen! Ska jag börja värma upp? Hej! I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. Or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. Du ser snabb ut. Med tofsen och allt. Tajt och glad idag. Ja. Herregud. Hur länge sedan jag svettade så här. Jag är ju röd som en tomat och glansig. Ja, nu kör vi. 10 sekunder. Oh. Nu är det snart igång. Och kör! Jag älskar din ditt uttryck.
Det är bara hela du. Du står där med dina hantlar, ska du göra någonting? Svinga nu, spänst i kroppen. Bra! Spänn emot nu när du svingar. Upp! Bra! Där har vi det! Det var så där. Vårskriket. I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. Or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep... Åh, oh, nej. Tjej ner med pulsen. Så i alla fall ett varv till. Under the stars. Du är jätteduktig. Fan! Du håller på att börja kräka. Jag blev satt här uppe nu. Var därför jag bara nej, bara nej. Jag vill inte med. Ja. Detta var allt för just att testa CrossFit. Och jag tror att ni såg hur det gick. Det var kul, men fan vad jag har dålig kondition alltså. Skulle kört 4 varv, det blev 3. Men det är fan godkänt för att vara med eftersom jag inte har tränat på jävligt länge. Men gillar ni denna video, jag kan inte ens prata. Gillar ni denna videon får ni jättegärna tumma upp, gilla, kommentera, dela, prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hejdå!